Så har vi trianglar som är likformiga och så sen ska jag avgöra hur lång A till E är. Så jag kan ju börja med att markera den här A till E. Och det är ju då den här linjen. Så där. Det är den som jag ska bestämma hur lång den är. Så hur gör vi det då? Jo, då är det så att när vi har likformighet så är förhållandet mellan motsvarande sidor lika stort. Så i det här fallet så är längden på den här sidan AE. Så vi kan kalla AE här. Om jag delar den med motsvarande längd. Då måste jag hitta den. Det här är den längsta sidan. Och det där är den längsta sidan. Så den där längsta sidan i den triangeln förhåller sig till den sidan i den triangeln, alltså 36. På samma sätt som den här sträckan som är 50 förhåller sig till motsvarande sida här som är 30. Så där. Och det jag gör nu är att jag multiplicerar med 36. Så AE är lika med och så ser jag här då 50 gånger 36 genom 30. Sådär. Och nu ser jag ju det att 10 och 30, båda talen här, är delbara med 10. Så 50. Jag delar med 10 så får jag 5 och jag delar med 10 här så får jag 3. Och talet 36, det är delbart med 3. Och 36 delat med 3 det blir 12. Och 3 delat med 3 det blir 1. Så kvar här så får jag 5 multiplicerat med 12. Delat med 1. Och Delat med 1 brukar vi inte skriva ut. 5 gånger 12 det är 60. Så vi har svarsalternativ B här.